Nummer 22, Vilmos Gallo. Men mål på 3 sekunder, visst det kan hända, det är det enda som gäller. Teknisk vinst, skott bakåt. Mycket märkligt här av en liten stackars fågel som Anton Karlsson får ta hand om här inne i arenan. Den mår inte så bra, stackaren. Lämnar över den till sjukvården som försöker komma ut med den så den kan flyga hem igen. Ja, det är hockey. Där har vi vinst. Linköping 2-1.